ungefär 5 kilometer härifrån så ligger en plats som för 1000 år sedan ungefär hette Östra Aros. Och om det inte har varit för den här platsen så tror jag att den kanske skulle heta Österås, som en motsvarighet till Västerås. Men år 1272 så sitter påven i Rom och skriver ett brev. För det är nämligen så att prästerna i Sverige, de vill flytta domkyrkan härifrån till den nya staden som håller på att växa fram. Och påven säger att det är helt okej, ni får flytta domkyrkan, men då måste ni också flytta namnet Uppsala. Från den gamla platsen som blev Gamla Uppsala till den nya Uppsala. Och det är lite konstigt, varför ska man flytta namnet på en plats? Vad är behovet för det egentligen? Och det antagligen ligger i att det här är en plats som redan då var väldigt gammal och väldigt viktig. Så man måste flytta namnet. Och när vi går lite längre tillbaka till vikingatiden så var den här platsen redan då väldigt gammal och känd över hela Skandinavien. För vi vet till exempel att författare på Island och i Norge och i Kungliga hoven och hos stormän, de berättar om Gamla Uppsala. Och säger att det här är en plats som grundades av självaste guden Frej. Som byggde en stor gård här. Och alla hans ättlingar, de bodde här också. Och de kallades ynglingar. Så sedan finns det i massa berättelser och sagor där Gamla Uppsala beskrivs. Den beskrivs faktiskt mer än någon annan plats för den här riktigt gamla tiden i dåtida Sverige. Och det betyder också att den här platsen har aldrig riktigt glömts bort, för att de flesta platser från forntiden, de är bortglömda efter historien, men Gamla Uppsala har man kommit ihåg. Så när de första arkeologerna, eller vi säger föregångarna till arkeologer, kommer till Sverige eller blir anställda av den svenska staten, då snappar de upp de här berättelserna och börjar intressera sig väldigt snabbt för Gamla Uppsala. För som ni kan se så finns det ju riktigt stora monument här också. Och en av dem till exempel heter Olof Rudbeck. Han ska beskriva hur stort och mäktigt Sverige var på 1600-talet. För då har Sverige blivit den nya stormakten i Europa. Och man behöver skapa en ny, häftig, ärorik historia om riket. Och han föreslår att Sverige det är motsvarigheten, det är Atlantis egentligen. Så det är härifrån människorna i Atlantis kom. Så Sverige är lika bra som Rom eller Frankrike eller de andra stora länderna i Europa. Och fram till för ungefär 30 år sedan, då var de flesta forskarna och arkeologerna intresserade just av de stora monumenten. Det är de stora högarna här, och det är också templet i Gamla Uppsala. För det finns också en präst på 1000-talet i Tyskland som sitter. Han beskriver de hedniska svenskarna som har ett fantastiskt tempel med en guldkedja runt om. Och i den här templet så finns det statyer av gudarna Oden och Thor och Frej som står där inne. Och vart 9:e år så kommer hela folket hit och man offrar 9 stycken exemplar av massa olika varelser som är av hankön. Så det är 9 människor, 9 hästar, 9 hundar. Man måste säga att 72 lik hängde upp i ett jättestort träd här ute. Och det här är ju jättefascinerande saker som arkeologer varit och fortfarande är väldigt intresserade av. Och när historien som flyttat sig bort från de riktigt stora monumenten i Gamla Uppsala, den började inte ändras förrän ungefär 30 år sedan. För då började vi undersöka området runt omkring här. De här centrala delen där högarna, kyrkan och den stora kungliga gården ligger. Och idag vet vi att gravfälten och bebyggelsen, täcker ungefär en yta på 42 fotbollsplaner. Så det är ungefär 60 hektar blir det om man räknar det på ett annat sätt. Så att det är en plats där vi på den stora höjden har de centrala gravarna, kungsgården. Och allt det här omgärdas av en jättestor bebyggelse där den övriga befolkningen finns. Och ut från det här området så strålar det ut vägar åt alla håll som leder till alla håll till olika delar av Sverige.
Och ut med vissa av de här vägarna så finns det rader med stolpar som sträcker sig kilometervis, som används för att valla in folk till centrum av Gamla Uppsala. Så där står vi nu med en betydligt större miljö, betydligt mer komplicerad. Men det understryker på sätt och vis det sagorna visar, att Gamla Uppsala var en plats där man investerade otroligt mycket i. Och det är de här investeringarna i monumenten som har också skapat myterna och sagorna, som gjort att det här blivit en väldigt speciell plats som lever kvar än i våra dagar.